In med den här i matkällan, så kommer jag imorgon bitti. Då ska jag hjälpa er att stycka den. Bättre kvalitet och renare är de här. Just nu så känns det som att Nina inte styr gruppen så skilt bra. Jag vill ha tillbaka bazooka. Ja. 90% av den här gruppen är borta, fjäskar sönder sig för henne nu, för de vill inte åka. För de är så nära, de har varit här och slitit och kämpat. Första kämpe. Ja. Av de tre hjärnceller och ska välja en kille, så tar Mossan ju ta Hampus. Nej, jag är inte säkert. Det spelar ingen roll vem hon tar av skilla, vi kommer ta Hampus. Ja, just det, precis. Ja. Tror du inte hon tar en tjej nu? Alltså det är ju så att det finns ju en enkel väg för henne. Hon tar, det är ju att Nilla blir vald. Och då så får hon inte ta Sofie, som kan inte ta, det blir inte kunskap. Och då blir det ju kamp mot antingen Lina eller Camilla. Det finns inga alternativ då. Då blir det ju styrt. Dagens första kämpeval blev ju intressant eftersom det är Nina som är ny som storbonde. Jag börjar med att du sträcker hela kroppen så mycket du kan. För närvarande så behöver vi inte mer arbetskraft, utan vi snarare så klarar vi oss ändå. Då gör man köttbullen liksom ihop. Just det. Den som inte märks så mycket om hon försvinner, det är ju Nilla. Och likadant på killsidan så är det Hampus. Det märks ju inte om man försvinner. Och sen så... Och det här är jätteviktigt att göra så här, du vet, du sträcker ut hela... Jag tror att Nina tänker mycket på gruppen i sitt val. Alltså om jag hade varit i Ninas skor så hade jag ju tänkt mer på mig själv. Och då hade jag ju röstat ut en av de starkaste tjejerna, vilket jag tycker är Lina. Kul! Och jag vill ju jättegärna påverka henne, men samtidigt så känns det som att hon har en så jävla klar bild över... hennes val. Så att jag har faktiskt... Jag försökte påverka henne i början, men nu har jag märkt att det går liksom inte. Nina är vår alfahona just nu och det är hon som bestämmer. Och liksom, just nu har jag inte fått något ansvarsområde. Men... jag tror fan det nästan är dags nu för att Hampus att ta sina egna små kliv nu. Jag vill hjälpa till så mycket jag kan. Kan inga säga till mig om jag åker ut nästa vecka? Han jobbar inte, han låg bara och slappa. Jag har gjort min del. Det kan jag vara nöjd med. Vi ser helt plötsligt en av kossorna som går förbi fönstret. Lugna ner dig. Och sen så ser vi ju en förvirrad Hampus som springer efter kossan och med de andra kossorna i följe. Det är väl klart att det är han som har gjort detta, för att det är ingen annan människa av oss på farmen som skulle få för sig att göra något så jävla korkat. När du går och släpper ut korna utan att ens hålla i dem, tror du att du kan själv få in 4 kor i stallet som inte ens är öppet? Jag trodde jag skulle klara av det. Jag trodde att de gick mer eller mindre automatiskt in. Varför gör du det själv utan att säga någonting? För att du trodde att du skulle klara det själv. Alltså det är bara idioti. Men det kändes som det. Och egentligen att det är tre kor och en tjur. Men... skitsamma, det är en kalv för fan, det är ingen tjur. Nej, det är väl en stut än så länge. Du går ut och tror att du kan få in korna själv när du har varit här i 2 dagar. Men jag ville bara göra någonting bra, så förlåt om jag gjorde bort mig totalt, förlåt. Ja. Jag har inte behandlat djuren dåligt. Jag har inte gjort någonting dumt. Jag har bara varit snäll. Och jag säger ingenting, för jag får så mycket jävla hat på mig direkt, så jag vill bara
ledsen. Det var absolut inte meningen liksom, att det skulle bli som det blev nu. Det är klart. Det är klart. Att, det är bara liksom att jag har... Folk har gått, inte varit på mig. Men jag kände liksom att jag måste ta lite egna initiativ. Och sen tog... Berättade du det för någon? Att du skulle gå ut i hagen? Nej, jag tror inte. Nej, precis. För det är så här, Hampus, att... Jag sa högt liksom bara så här, att jag går ut i hagen. Ja, för att så här är det. Alla här som tar initiativ stämmer ändå av. Och när du då ville göra det där, då kan man säga så här, jo, jag tänkte, ska vi ta ut korna nu? Men så att den person som du ska ha jämte dig går och kallar mig dumhuvud, helt eller pantlös. När då? Hon stod och skrek det här på mig. Och sen gick jag in till henne, sen in där inne också, i där inne. Jag vet att Sofie har betett sig väldigt dåligt mot mig. Och har hon sagt att du inte har respekt för djuren? Det kan jag tycka är beklagligt. Även om jag vet att jag har rätt. Så ber jag ofta också om ursäkt. Jag ska prata med Sofia, jag ska prata med allihopa. Att det finns olika sätt att säga till på. Så är det. Man kan säga till på ett normalt sätt eller så kan man stå och skrika hysteriskt. Jag var inte gruppen för att man ska kunna jobba ihop och att den ska gå bra ihop. Det är så viktigt att alla är vänner med varandra. Nej. Vi har en hel del att prata om nu på frukosten och därför så kommer jag börja prata lite under tiden vi tar gröten här. Det handlar dels om stallet och korna och det är dels lite om dagen och sådär. Men till att börja med så vet ju alla här att det begicks ett misstag tidigt på morgonen. Och du får vänta nu, Hampus, snälla. Jag har pratat med Hampus vid sidan av och vi har gått igenom och allting. Och kor går man inte att hämta själv utan att man säger till någon och det vet alla. Men vad ville du säga, Hampus, innan jag fortsätter? Hela gruppen, alla farmare, står och bonar upp. Jag ber om jättemycket om ursäkt för mitt beteende. Att jag inte tänkte utöver vad jag, mina handlingar. Så jag ber om jättemycket om ursäkt. Och det är min andra dag eller tredje dag. Jag hoppas verkligen att ni inte är sura på mig i all evighet. Och förlåt en gång. Men vi inte så, det kan inte du veta. Eller? Ja, men det vi säger tydligt, ja, vi går och släpper ut korna. Och då förstår jag att du liksom... Det är helt okej, jättebra fel. Intrycken av Hampus så här långt är väl att han kan inte sådär jättemycket om farmarlivet. Men jag tycker att man får ha tålamod, för han är ändå snäll och trevlig. Och som sagt, det finns olika sätt och kanske man får tänka på att man inte står och skriker dum huvud till en person allt för länge. Jag var inte närvarande, Sofie. Hampus hade en upplevelse, du har säkert en annan. Men bara för att markera så kan man säga att det här var fel, gör om, gör rätt. Liksom. Men man kan bli väldigt frustrerad, Hampus. Och det gällde inte att du såg att det är en bräda snett, utan det gällde korna. Och därför så kanske Sofie kände sig ilsk och sa ifrån. Så där, nu har jag sagt vad jag tycker om det. Men jättebra att gruppen som har mer erfarenhet än både dig och mig. Jag tänker inte be om ursäkt. Men då vill jag att Lina berättar lite mer om hur vi ska göra i stallet. Han kommer säkert göra bort sig på andra ställen. Han springer ju runt och tror att det här är en jävla lekplats. Alltså, jag förstår inte hur han tänker. Jag tyckte det Hampus gjorde var bra. Han tog ett eget initiativ. Någonting många håller på och tjatar på han hela tiden. Hellre att vi primerar att han faktiskt vågar göra fel än att han hela tiden frågar 500 miljarder gånger innan. Då kommer Hitler. Åh, Gud. Här rullar det på bra som vanligt. Sjukt bra. Ja, härligt. Det var gött. Han är smartare än vad folk tror. Man kan inte bli förbannad på någon som inte vet mer, liksom. Smäck! Jävla gött! Ja, välkommen, Gustav! Tack, tack! Ska vi ta och skära lite gris? Ja. Hämta grisen. Gutta kom tillbaka till oss för att han skulle visa oss hur man styckar en gris. Hur mycket väger han? Slaktvikt 78 gissar. Det var naturligtvis klokt av Gutta att komma hit och visa hur det skulle gå till. För att när vi styckade förra gången så blev det inte så bra. Jaha, då har vi våran gris här. Vet ni någonting om vad som är vad på grisen?
Ingen? Ingen. På nöt, där delar man ju upp framförallt skinkan i en massa olika saker. Det är fransyska, rostbiff, innanlår, ytterlår och så vidare. På gris så är det ju bara skinka helt enkelt. Och sen har vi här framme, därifrån och dit ungefär, läggen. Och här är bogen. Det här, det där är filéerna. Och de går liksom in här i bäckenet en bit. Så ska man få tag i hela filén, då måste man skära ganska djupt in här. Jag tycker det är skitroligt att lära andra människor det här livet. Som jag har levt större delen av mitt liv. Jag börjar med att skära bort bogen. Och människor som verkligen tar åt sig det jag säger. Så. Att man visar sånt intresse för hela det här livet. Hämta yxan. Ska vi hugga lite? Döden har alltid betraktat med obehag blommorna som jag har strött i hans anletsdrag. Där har ni alltså då fläskläggen. Över vad avser min jordiska ändstation när kropp och själ har satt punkt för sin diskussion. Och det är av vårt skilda håll. Det här är alltså fläskfilén. Och den här är bara då att putsa. Det här fettet är jättebra fett att steka i och så. Spar så mycket fett ni kan. Det gör vi. Då har vi här ett styck skinka. Och det vet ju alla vad man har till. Vad tysta ni är. Är det andäktigt? Ja. Och mycket att lära att ta in. Jag tror att farmarna på något vis trodde att de här detaljerna kommer att komma upp på ett kommande husförhör. Då har vi kvar här då. Därför att jag har sällan sett ett sånt gäng som har varit så fruktansvärt tysta och andaktiga och lyssna på vad jag sa. Allt kött som inte används till något specifikt, det är det man gör korv av. Nu får ni skynda er. Ja, då var det dags. Jag gör det här valet för att jag känner att det är det här gruppen behöver. Åh, vad gott med slipad kniv. Here we go. Det börjar bli ett dårhus här inne. Det har gått från myskollo till dårhus på några dagar. Ja, det har det faktiskt. Det sjuka är att vi är fler människor nu, men allting sköts mycket sämre och tar 100 gånger längre tid. Steget från att sitta och skriva examensarbete för några månader sedan till att sitta och kraftigt skita i kapp med en Stockholmsmodell, det steget har man ju tagit ganska smärtfritt, får man ju säga. Det är komiskt. Vad är det som händer här? Det är väldigt intimt. Ja, det är det. Det är en skön stund att komma från alla andra och sitta och surra lite och bolla både fotboll och först kämpeval. Man ser alla kor bara komma ut som där, i helvete, så kommer Hampus efter. Så springer stora syster Sofie ut. Är du helt dum i huvudet? När du går själv på dass, då ligger fullt fokus på själva tömningen. Men när man går två stycken, då kan man prata lite, tänka på någonting annat och då går det lättare. Man får nog ur sig allt, både verbalt och rent från botten om man säger så. Det är skitbra. Jag brukar aldrig skita länge, men nu är fan, vi sitter en halvtimme ibland. Mm. Sen står de och skriker. Nu får ni skynda er! Hur har ni det, grabbar? Har ni löst fotbollens mysterium nu? Det blir en av de negativa förändringarna om att komma härifrån. Att då får man ju börja lära sig gå på toa själv. Ja. Bazooka! Ja, idag är det dags för första kämpeval. Det har inte varit min favorituppgift av alla storbundna uppgifter. Jag har ändå axlat det och jag har gått igenom och manglat och tröskat i huvudet och jag har inte bollat med någon annan än med mig själv. Däremot har jag tagit in mycket hur gruppen har upplevt sin upplevelse hittills här.
Och det är faktiskt inte för att gruppen ska gilla mig som jag gör det här valet. Jag gör det här valet för att jag känner att det är det här gruppen behöver. Nina är en feminist och hon gillar väl jämställdhet och så vidare. Och vi är mer killar än tjejer, så att vi kanske blir en kille som åker på grund av hennes principer i livet. Ja, då var det dags. Alltså inför valet, jag kan inte säga att jag är särskilt nervös. Jag tror inte det blir någon av killarna, det tror jag inte. Då var det dags för den här delen som medföljer storbondeuppdraget. Att välja första kämpe. Vad har vi att gå på? Ja, för mig är det hur vi har arbetat, men också hur vi har bidragit i gruppen med en god känsla. Så det är flera här som är redo att gå upp i en redig kamp här på farmen. Och det är det lite som är charmen, att nu se vem som går från ord till handling för att göra en förvandling i denna församling. Så nu står vi här på tå för att se hur ska det gå. Vad är det på gång? Vem är det denna gång? Hen är segerviss som få. Camilla, du kan nu sitta stilla. Det är inte du. Tackar. Kul. Jag dog lite där. Fredrik, du är friskt redo för en fight. Men tiden är inte riktigt right. Okej. Och Robin, du är laddad till max. Men det är inte dags. Right. Den jag har valt att axla förstekämpens mantel är Anton. För att vi alla ska få se en kamp där vi kommer vaxna. Äntligen, fan vad gött. Ja, men det är det jag säger. Äntligen, precis. Så. Det är bra att ta hem något eller? Jajamän. Det, jag menar det. Jag tror att Anton blev väldigt förvånad över mitt val. Väldigt förvånad. Jag har sagt det nu, fan. Hur länge har vi sagt att vi är flesta är redo att sätta upp vår plats bara för att något ska hända, liksom? Mm. Efter Antons många ord om att han är stark och han kan slå alla och han är så himla sugen på fight. Då kan ni fyra som inte blir valda ta ett steg fram. Jag har ju alla egenskaper på den här planeten för att krossa alla här inne. Ja, mitt solsken. Ja. Och du och jag, babe. Och förr eller senare så kommer jag ju få chansen att tävla med in. Jag blir nog inte kul att möta. Nu får du visa vad du går för. Om du aldrig får med chansen att gå från ord till handling, hur ska vi då veta? Sant. Mm. Ja, alltså vi har ju alla varit väldigt laddade på att få tävla, att liksom någonting ska hända. Mm. Det blir kul. Ja, det hoppas jag också. Det behövs lite action här på gården. Och jag tror hon känner väl att det är enklast att välja mig med tanke på att jag är sist in i gruppen och att det är lättare för henne att ta någon som en stor konkurrent till de andra. Så att inte gruppen vänder sig mot henne med en gång. Det känns kul att följa motståndare. Absolut. Ge en person möjligheten att välja gren är ju lite si så där, men shit happens when you party naked. Morgan, blir du chockad eller besviken eller? Nej, jag blir ingenting. Va? Jag trodde ju att det stod mellan dig eller honom. Du sa det ju hela tiden. Där ligger ju sådana typ sleep oss. Nej, jag väljer mig. Typ Anton. Tror du inte? Nej. Jag tror inte att någon egentligen vill bli vald till kämpe. Det är klart att ingen vill riskera att åka ut härifrån. Hon har ändå gett lite... Det är det, då har vi mycket intressant. Hon kommer, eller han kommer ju välja Hampus alla dagar i veckan. Det är inte säkert. Jag tror inte alls att Anton är särskilt nöjd med att bli vald till kämpe. Han försöker ju mörka det liksom. Om jag hela tiden säger så här, ja men jag kan ta alla, eller jag är liksom så, jag är taggad för tävling. Så, då om jag börjar hela tiden söka efter de som jag tror att jag kan slå lättast, om jag skulle göra det till exempel, det är ju inte att gå från ord till handling. Du tror att han tar Morgan, eller? Nej, jag vet inte. Är det utmaningen består i? Nej, jag tror att en utmaning skulle kunna vara att ta dig. Det skulle kunna... Många hade ju räknat med att Hampus skulle bli första kämpa, och jag tror att många i så fall räknade med att det var en gratis vecka till. Men det blev det Anton, och det innebär att egentligen alla killar borde vara lite nervösa för att ingen kan känna sig 100% mot honom. Blir du andra kämpa nu? Som, jag hoppas att det blir andra kämpa.
Hur fan, jag och... Ni har ju pratat om det. Ja, det är drömmen, fast vi vill ha alla tre grejerna. Jag sa till Nina tidigare i veckan att jag vill kämpa och det står jag för. Och det hon pratar om från ord till handling, det kan jag stå för. Så är det så att det blir jag, så ser jag fram emot det. Det blir jätteroligt. Vad tror du? Vad tror du han väljer? Det lätta valet eller det svåra valet? Jag tror att han väljer det svåra valet. Morgan och Anton har alltid velat möta varandra i säcken. Och nu är det upp till bevis då. Exakt, om man vill ta kampen eller om man skiter i det. Nej, jag tror han vill ta kampen. Och ifall han väljer dig, då tar du ju han. Teoretiskt, ja. Du, det vet jag. Men jag tror det blir Morgan. Du vet, han måste bevisa att han är man nu för vad han har sagt. Ja, och Morgan vill ju. Det står mellan två personer. Jag har ingen som helst tanke på någon annan än dessa två herrar. Antingen så ska vi bjuda på ett fysiskt spektakel, vilket hade varit jätteroligt. Eller så blir det en verbal kamp, vilket mitt kära hjärnskakade minne kan få lite stryk i, så den är lite sådär. Så nej, det ska bli kul, vi får se. Det har varit en resa det här med att ha rollen som storbonde. Ja, vi går till tack. Åh! Damn, I'm sexy! Ikväll ska jag med största sannolikhet älska mig själv. Det ska bli helt enastående. Dags att ta in kämparna.